Ellos ska till Stockholmsbörsen, det händer grejer på Downing Street och här i studion ska vi prata om vad som egentligen utgör ett småbolag år 2026. Varmt välkomna till Börslunch. Stockholmsbörsen har synat till lite grann, ner 0,8%. Desto muntrare när man ser till utveckling i dagens gästers fonder. Varmt välkomna Ylva Häggström på Lannebo och Niklas Lundin från Handelsbanken. Tack så mycket. Tack. Roligt att ha er här. Ylva, sist tyckte du att man skulle dansa nära utgången. Vad säger du om marknadskänslan idag? Ja, det var ju specifikt på frågan om AI-håsen vill jag minnas. Exakt, Vi pratade om. Det är jag glad att jag sa det till att börja med, att jag inte föreslog att man skulle lämna festen. För det har ju verkligen inte varit någon anledning till det. Man har ju kunnat befinna sig längst in i lokalen faktiskt. Så här långt under. Och jag tror väl ändå fortfarande att man absolut kan hänga kvar på partyt ett tag till. Volatilitet kommer vi säkerligen att se och den kanske tilltar i takt med att värderingar har kommit upp, men de har ju inte kommit upp alltså de har ju haft stöd, uppgången har haft stöd av vinster också, så att värderingarna är högre men inte lika mycket högre som det kanske ser ut. Så att jag tror man kan hänga kvar på partyt ett tag till. Niklas, vad säger du? Nu går vi in i liksom sommaren. Hur mycket spelar det roll för sentimentet? Ja, inte speciellt mycket kanske just för att vi sommar, utan vi investerar i något strukturellt som händer och sker. Ett tekniksprång vi aldrig sett förut egentligen. Vilket gör att den cykliska komponenten kanske inte är så stor, vilket är lite överraskande för mycket av den här, ska vi säga, tekniksprånget handlar ju om hårdvara och halvledare, vilket i sig är cykliskt. Men den cykeln ser ut att förlängas och möjligheterna framöver till produktivitetsökningar och annat ser väldigt bra ut. Och börsen har ju drivits av teknologi, det vet vi alla. Men underliggande det så har det handlat om att vinsterna ökar. Så det handlar inte om att värderingarna blivit högre egentligen, utan den underliggande kraften av den här revolutionen finns där och den ser ut att fortsätta ett bra tag till. Även om det just nu ser ut att bubbla över av förtjusning, drivet delvis också av SpaceX IPO som gick väldigt bra. Vi ska prata mer om SpaceX lite senare, men vi hade ju med oss en bild som rullade förbi här alldeles nyss. Och Ylva, när du kollar på så här globalt småbolagsindex, vad är det vi ser då? Ja, den där föreslog jag ju att visa upp bara för att man ska förstå att det spelar nästan ingen roll vilken del av aktiemarknaden man är i och spelar i och investerar i. Det handlar väldigt mycket om tech överallt. Det här är fördelningen av avkastningen omräknat i svenska kronor för ett globalt småbolagsindex. Och det är upp ungefär 20% i år i svenska kronor. Det är en fantastiskt fin utveckling på ett halvår knappt. Men i det döljer sig då en uppgång i just teknologidelen i det här indexet på över 70%. Och sen så har även som sektorn är upp kanske lite mer än index, så säg 25-23 och sånt där. Och i det döljer sig också en hel del så att säga AI och datacenterrelaterade bolag som har gått väldigt starkt. Så att det finns en väldigt stark AI-koppling är också även utanför. Resten av indexet har liksom gått lite sådär. Okej, men inte något anmärkningsvärt. Så den här vändningen för småbolag som vi har pratat om och som man tänker sig se är egentligen den har egentligen inte kommit än. Och det betyder inte att den inte kan komma. Och får vi ett slut på kriget och kanske ytterligare lite nedgång då i oljepriser och kanske lite avmattning i liksom ränteutsikter, så den underliggande konjunkturen framförallt i Nordamerika är ju väldigt stark. Då kanske man kan se en spridning. Då finns det gott om bolag som egentligen inte har gått så bra, som gömmer sig lite under ytan av den här tech-håsen.
Men vad tänker ni då när man ser på globala stor versus småbolag i det här läget? Alltså i princip allt drivs av AI nu. Ja, det är klart att när vi pratar om halvledarbolag, när vi pratar om hårdvarubolag, det är klart att skalfördelar är viktiga. Det är svårt att vara en liten hyperscalers, tyvärr. Utan det finns ju där. Och vi ser ju de stora M7-bolagen som nu kanske blir M8, M9, M10, ska kallas Mango nu tror jag istället om jag förstod det rätt. De leder utvecklingen, de är stora, de är alla från USA, vilket är ett problem för Europa. De investerar enorma summor capex. Vi såg Google ta in ganska mycket pengar, 80 miljarder på en eftermiddag för att fortsätta kunna investera det här capexet. Så vinnarna är ju de som är mottagare av det här capexet här och nu, som tjänar pengar på det här. Inte så mycket av användarna av AI framöver. Men ger det några år så kommer vi nog börja hitta vinnarna, att de som utnyttjar och använder AIs möjligheter bäst kan bli vinnare. Men just nu så har vi en situation där bolag som Hynix och Samsung till exempel, Korea som land börjar bli riktigt rikt på grund av det här, tjänar enormt mycket pengar på den här drivkraften. Delvis av prishöjningar för efterfrågan på processorkraft, på intelligence som man säger, är nästan oändlig. Och helt plötsligt har vi en situation där alla kommer få tillgång till intelligens på ett sätt som vi inte sett förut. Och allt vi hör och ser är att det här fortsätter och helt tydligt drivet av capex. Det kommer att pika någon gång och då kanske det blir en annan situation. Men man måste förhålla sig till de stora bolagen, även om man investerar i små bolag som också finns vinnare av förstås. Mm. Finns det mer uppsida kvar här? Att ta ett SK Hynix till exempel som har gått över 300%. Just SK Hynix så har jag faktiskt ingen jättestark åsikt om. Det är inget litet bolag så det är inget som ingår i mitt univers. Sådär. Men jag skulle bara vilja komplettera med att ja, du är rätt, det blir ju inga små hyperscalers. Men det finns en del små bolag, eller ganska många små bolag, som också gynnas av den här trenden och som någonstans ner i ledet också tjänar pengar på den här utbyggnaden. Och, så att det finns ju små bolag också. Och det är det vi har sett i den här grafen vi visade på, hur kursutvecklingen har varit i techsektorn specifikt, men även i industrisektorn har vi haft några riktigt fina. En av mina favvisaktier som jag pratat om flera gånger tidigare, Sterling Infrastructure, är ju ett byggbolag men som bygger datacenter, eller de bygger inte ens datacenter, de anlägger markarbeten innan datacentren ens kommer upp, och har ju gått ett par 100% i år, så att det är ju inte, får man säga, kattskit i. Nej, Så att det finns ju andra också liksom runt det här som definitivt har det varit så. Vi har haft en ganska stark trend där. Om vi säger i början av när AI-revolutionen kom igång så var det de väldigt, väldigt stora bolagen. Nvidia, Broadcom, TSMC som var vinnarna. Det har liksom spridit sig längre ner i underleverantörerna till underleverantörerna så att säga. Det man på engelska säger semi-equipment och de som är underleverantörerna till dem till och med. Och det är mindre bolag som ofta finns i Asien också för den delen. Så det finns definitivt massor med spännande spel att titta på. Men det är många vinnare, men det är väldigt, väldigt smalt. Det gäller att vara en del av de här som tjänar pengar här och nu just för tillfället. Jo, men det gäller att vara del av det som tjänar pengar här och nu. Med SpaceX till exempel tjänar ju inte pengar och kommer till börsen. Alltså hur ska man se på en sån börsnotering och liksom, vad gör det för sentimentet? var det inte de som hade sagt att de typ kanske aldrig behövde tjäna pengar? Eller? Nej, precis. De kanske aldrig behöver det. Väldigt mycket av värdet är i framtiden som du säger. Det är en annan liten låda kan man väl säga. Det är likt Tesla. De har många musketiter eller vad man ska kalla det, som gillar mask. Ja. Men man ska inte tro att SpaceX är bara
vad ska vi kalla det, gambling så att säga, utan det finns ju en affärsmodell som är väldigt, väldigt intressant där bakom. Vi vet väldigt lite om framtiden och möjligheterna, vilket gör att det är väldigt, väldigt svårt att värdera. Att värdera det på vad de tjänar nu är ganska meningslöst. Jag skulle vilja säga det är svårt att investera i nu. Det finns väldigt mycket sentiment kring den, men förmodligen är det väl ett bolag som har skapat sig eller kommer att skapa sig den högsta inträdesbarriären eller moten som vi kanske någonsin sett. Om vi får en rymdekonomi, och vem vet, datacenter, vi behöver energi, det finns inte tillräckligt eventuellt på jorden, datacenter i rymden, man kanske kommer att ha industrier på månen och så vidare, fabriker. Om det blir så, det finns det bara en som kan leverera allt det materialet som behövs skeppas upp och skeppas ner. Och det är SpaceX just nu. Kort förklaring till MOAT som har blivit årets trendord. Ja, det är Inträdesbarriär. Ja. Inträdesbarriär. Som vi säger på svenska. Ja, precis. Han började med det. Vallgravar. Ja. Och det- Egentligen betyder det vallgrav, det men fina vi brukar ordet. ju säga inträde. Men de har ju en affär som redan fungerar väldigt starkt redan nu, Starlink då, som man kan ju säga, det är ju satellittelefoni kan man väl säga. Ingen ny business i sig, men de är överlägset störst. De kommer skjuta upp massor med satelliter. Vi pratar om flera uppskjutningar per dag. Så att det är ju ganska massivt. Och har du då de konkurrensfördelarna de har i form av att det är mycket billigare för dem att göra det, så kan du ju helt plötsligt skaffa dig ett mobiltelefonnät och bredbandstelefonnät på en nivå som vi aldrig sett förut. Och det kan ju påverka telekomoperatörerna som i nuläget är partners snarare. Men det pratas om 200-300 miljoner potentiella kunder framöver, och det är klart du kan sprida kostnader på många fler kunder än vad en lokal telekomoperatör kan göra. Det kan påverka också, vem vet, men väldigt mycket av det här är spekulationer i framtiden, vilket gör att det är väldigt svårt att värdera. Men en sån här gigantisk notering, Ylva, i ditt universum, vad gör det för liksom riskviljan? Alltså jag tror egentligen mest att folk pratade ju innan om att det här kommer dränera marknaden på kapital och liksom, var ska alla de här pengarna tas ifrån? Och så här, nu är det väl inte, som sagt, jag är inte någon expert på SpaceX, det är ju inget småbolag, men det är väl inte så här jättestor del som är free float, så att säga, andelen som faktiskt kom till marknaden var väl inte så betydande. Men jag tror nog mer att den här noteringen gick bra och går bra och var stark är nog snarare liksom positivt, för det säger något om riskviljan och klimatet i marknaden. Så jag tycker nog snarare att det är positivt än att se det som en risk att nu ska alla sälja sina småbolag för att investera i det här. Det finns ju också mycket pengar i money market funds i USA, så att kanske tar man något därifrån. Och så jag ser det nog som sagt, jag tror ändå att det är positivt. Hade den här gått dåligt, och det kommer väl kanske några fler på det här temat, eller det är den här AI, SpaceX kanske inte AI, men de här rena AI-bolagen kanske kommer till börsen också. Och det är klart, skulle de gå dåligt, då blir det ju, tror jag, jobbigare. Men hur mycket av en kapplöpning är det nu? Alltså, för vi har ju ganska många bolag som ska komma till börsen nu, eller liksom ändå har aviserat att de är på väg. Ellos fick vi veta då idag, men jag tänker att det kanske är lite en annan kaliber än OpenAI och Anthropic och så. Hur mycket blir det liksom ett race att vara först? Spelar det någon roll? Det spelar jättestor roll och det underskattas förmodligen. USA ser det lite grann som ett race mot Kina. Government, den amerikanska staten, är inblandade och väldigt positiv och stödjer hela den här utvecklingen. Till och med finansiellt faktiskt också, med Intel till exempel, vid utbyggnaden av deras foundry business. Jag tror det är en viktig komponent som man kanske glömmer. Staten är mer inblandade. Man vill att USA ska bli en vinnare, och det gäller inte bara AI, utan det gäller rymden, det gäller computing, det gäller allt det här. Så att det är en viktig komponent att förhålla sig till när man tittar på de här bolagen, och
och de kommer komma till marknaden. Det ändrar landskapet en hel del, för det blir stora kolosser som kommer påverka allt och alla. Och det är någonting jag tänker och funderar mycket på. Det är hur kommer det påverka alla bolag? Hur man jobbar framöver. Vi har redan sett mjukvarubolag till exempel påverkas ganska dramatiskt av förväntad distribution. Det kommer nog förmodligen vara likadant för alla typer av bolag. Att det är väldigt viktigt för en ledning, för ett företag att förhålla sig och ha en strategi framöver. Hur och när, vad ska vi göra? För att det kommer nog vara viktigt att vara tidig i den här omställningen för att överhuvudtaget överleva förmodligen. Hur påverkar det dig, din förvaltning, Ylva, den här typen av jättenoteringar? Alltså det är mer att som man noterar att det sker. Det påverkar ju inte min förvaltning av småbolagsfonderna så där jättemycket, eftersom de här bolagen inte är på väg in i mitt univers. Alltså det är mer en fundering över, drar det kapital ifrån min sektor eller från min del av marknaden, och i så fall liksom, på vilket sätt kommer det att spela ut sig. Men annars så tror jag mer att så att säga, sentimentseffekten är viktigast. Och det är den jag funderar mest över. Och jag ser ju gärna att de här noteringarna blir lyckosamma. För att när de inte blir det längre, den första som tankar kommer ju dra med sig mycket annat ner. Och då kan det vara lite kämpigt i småbolagsvärlden också. Den brukar vara mindre motståndskraftig när det blåser mot vind. Så att det är väl mer ur det perspektivet. Sen så tror jag att även småbolag, eller som Niklas är inne på, alla bolag behöver ju fundera över hur de kan använda AI och på vilket sätt. Sen så jag är så gammal så jag var ju med 98, 99, 00 och minns snacket då om hur internet skulle liksom döda allting och allt skulle bara handlas på internet, på liksom online och så vidare. Och sen så det blev inte riktigt så, men det blev ganska mycket så. Det var bara det att det tog ju 20 år och inte 2 år. Och däremellan hann hela den sektorn tvärdö och liksom sen delar komma tillbaka. Så att världen rör sig i en riktning, börsen rör sig så här runt omkring. Och det gäller att förstå att börsen är inte världen, och man måste liksom hålla isär de två om man ska lyckas på börsen. Precis. Men vi ser ju och det var nästan en inflection point, ska jag säga, i början under våren här. Vi såg det som vi kallar för tokenanvändandet gick genom taket. Och det var inte bara att vi som sitter och håller på och söker lite med AI-modeller, utan det är företagen. Skriv ett investment case. Ja, precis. Man blir väldigt produktiv. Men helt klart är det så att det många företag har börjat använda AI-modeller jättemycket, eller olika delar att förbättra sina arbetsflöden, vad det än må vara. Och det ser man på användande ökat enormt snabbt. Så vad är det vi ser på den här bilden då? Ja, det är ju en ökning drivet delvis av att det har blivit lägre kostnader per token, har blivit mindre kostsamma. Men vi hade en period där många företag, Uber och några andra, sa till sina anställda: använd de här AI-modellerna så mycket ni kan. Token maxing som man kallar det. Och väldigt snabbt nu har vi sett att man inte insåg vilka enorma kostnader det blev ganska snabbt. Och det är det som är intressant, att de här modellerna, de tjänar ganska mycket pengar. Det är klart det kostar att träna, men på själva inferencing, användandet. Ta ett exempel, till exempel om du har, ni vet att de som står längst fram och använder det är programmerare. En programmerare blir enormt mycket mer produktiv att använda de här typen av Claude programming-modellerna. De betalar $100-200 per månad för att kunna använda de här modellerna. Det finns 20-30 miljoner programmerare i världen. Om alla betalar $200, ja, ni ser siffrorna, och vi gjorde enkla beräkningar, men marginaler på kanske 90% däromkring för de här modellerna. Så det är klart att de investerar, och det ställer om saker och ting. Programmeringskoden som sån kommer bli mycket bättre också
Det är inte en kostnadsbesparing, så jag tror inte det kommer bli färre programmerare, utan det är bara att det blir bättre och snabbare och det påverkar det mesta runt omkring. Men en fundering är ju lite att man kanske gör det billigare för att liksom få oss beroende. Liksom, finns det också en möjlighet att höja marginalen, eller behöver man inte det för att... Nej, det är nog bara ren konkurrens lite grann. Och sen är det så då att kostnaderna, som jag sa, gick upp i taket. För vi ser här att prisbilden bland några olika AI-modeller skiljer sig väldigt mycket åt här till höger i bild. Ja, då ser man längst till höger, den rosa där. Så det är ju den mest berömda nu för tiden, Claude. Den Fable som de har förbjudit nu, tillfälligtvis i alla fall. Det är klart att det är den bästa. Mycket dyrare än vad de andra är. Poängen är att det finns en del nya kinesiska modeller som är open source, som absolut uppfyller kraven till det mesta. Vi har haft en period där vi liksom använt det dyraste och det bästa för alla typer av problem eller lösningar. Förmodligen så kommer vi få en period, det är ganska naturligt, där vi försöker optimera användandet. Precis som vi har försökt optimera användandet av datacentrarna som sådana. Det har ju varit en stark drivkraft. I början så körde vi bara in så mycket som möjligt innan vi insåg vi har brist på energi, vi har brist på minne, vi har brist på komponenter, och det driver innovation i sig. Det här driver också innovation, att kostnaderna att använda de här modellerna för företagen blir för höga, och då driver det fram nya metoder, nya sätt. Ni kommer ihåg DeepSeek, hur det såg som ett hot i början, men egentligen så skapar att någonting blir billigare och mer effektivt, det skapar mer efterfrågan, inte mindre. Så att vi är bara i början av något väldigt stort. Det är väl bara klassisk industriell utveckling. Alltså, över tid så mer skala, mer kunskap blir effektivare, blir liksom billigare. En tv-apparat 1971 kostade mer i kronor än vad den kostar idag. Och den var sjukt mycket sämre. Fast det har ju varit väldigt enkelt att under många år vänta på en tv ett år till, för de blir bara billigare och billigare. För en storbilds-tv för 20 år sedan var superdyr, inte nu. Det kanske vi ser också en vändning i, för att minne är något som finns i de flesta konsumentvaror, och Apples nästa telefon kommer att bli ganska mycket dyrare än den senaste på grund Men det är av minnesbristen. Ja, men så priserna på minne har gått upp enormt mycket. Men ska man tänka så när det kommer till aktier också, att man bara väntar på att det blir billigare och billigare och billigare? Aktaktierna blir billigare. Det har de ju inte blivit. Nej. Jag tänker att det finns skillnad på verkliga ja. värden och på börsen även Nej, här. men jag vet inte, jag tror jag kom av mig. Jag började säga tidigare här att om så att säga, att vi skulle kunna se också marknaden sprida sig, att andra delar av marknaden börjar se. Nu pratar vi ju om någonting som är i strukturell tillväxt, som det också finns en cykel runt. Men det finns ju också bolag som är mer rent i cyklisk tillväxt och som har varit liksom ganska nedpressade, och som om konjunkturen liksom blir lite starkare kan ha en ganska bra cyklisk återhämtning. Och då kan ju de aktierna se jätteintressanta ut under en period. Alltså, det är inte så att bara för att det finns saker som är i strukturell tillväxt så behöver det inte betyda att det inte kan finnas attraktiva alternativ runt omkring. Så det gäller att vara vaken. Företagsaktier är inte alltid samma sak. Nej, precis. Det är definitivt så. Ja. Och det är inte alltid politiken har en påverkan på börsen. Jag vill också hinna nämna att Storbritanniens premiärminister Keir Starmer avgår, men han kommer sitta kvar tills ledarskapsfrågan inom Labour är avgjord. Det här är alltså den sjätte premiärministern inom ett årtionde i Storbritannien. Och Starmer tros nu då vara mån om att lämna över på ett ordnat sätt. Mer om det här på efn.se. Avverkar premiärministrar i rasande takt. Ja, och det har lite också att göra med hur hela liksom, det brittiska partisystemet är uppbyggt. Tror jag också att det är inte samma kontinuitet där som här, får man säga.
Och med det så säger vi tusen tack Niklas och Ylva för att ni har varit med idag. Väldigt intressant, spännande, lite spridda universum, men jag tycker ändå att allting har en röd tråd. Alltid slutar i tech i alla fall. Ja. Och det sätter punkt för nu, men var med oss i morgon bitti igen 8:55 är Börsfrukost tillbaka. Följt av Börslunch precis som vanligt. Trevlig dag. Det här var en produktion från EFN, ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.